Välkommen in i studion, Ahmed. Tack så mycket. För 10 månader så satt du i en av de här fåtöljerna. Då var du helt ny hos oss. Vi pratade lite om din bakgrund från Västervik och så vidare. Nu har du jobbat ett tag med Expand and Retain, men man kan väl säga att området fortfarande är ganska nytt. Det skulle vara intressant att höra hur du upplever det här uppdraget idag jämfört med då när du var helt ny. Vårt investeringsfrämjande arbete inom Expand and Retain handlar ju om att bistå våra befintliga bolag i Örebroregionen med beslutsunderlag. Det kan ju vara i form av analyser och benchmarkrapporter. Och den bakomliggande anledningen till varför vi gör det här, det är för att vi vill minimera riskerna med att de väljer att flytta sin produktion till utlandet eller avveckla den helt och hållet eller flytta den till någon annan region i Sverige. Och det är bland annat därför vi gör det här. Ja, men intressant. Och jag vet att du har redan hunnit vara i kontakt med en hel del bolag under den här perioden. Även om det har varit mycket digitalt såklart, så har du också varit ute på lite fysiska möten. Alltså hur har det här gått och hur upplever du liksom företagskontakterna det första året? Jo, det är precis som du säger. Det har varit väldigt mycket pandemi och det har ju medfört till att mycket av våra möten och företagsbesök som vi vill gärna göra har ju tyvärr blivit väldigt mycket digitala. Och det har varit faktiskt väldigt utmanande. Men jag har ungefär träffat cirka 10 bolag och där har det handlat om allt ifrån minimera missuppfattningar, bidra med fakta och tillhandahålla, precis som jag nämnde tidigare, tillhandahålla form av information och benchmarkrapporter. Jag har exempelvis hjälpt ett bolag att göra en form av analys där vi jämför produktionskostnadskalkyl, alltså mellan 3 olika länder då, och då har vi jämfört Sverige, Finland och Norge. Och det här underlaget används ju då som beslutsunderlag i samband med en expansion, det vill säga om man ska välja att expandera antingen då i Sverige, Finland eller Norge då. Så det har funkat, men det har varit väldigt utmanande också. Men nu ser vi ju att samhället öppnar upp igen och då kommer det bli mycket enklare för mig att träffa de här bolagen och hjälpa till med dem och lyssna på dem, vilka behov och utmaningar de har. För det är ju det handlar om, att vi på något sätt ska också visa att Sverige och Örebroregionen är fortsatt ett bra land att fortsätta investera och expandera. Så att man inte då väljer att flytta sin produktion till utlandet. Så det kan man säga. Just det. Du pratar om det här med teams. Jag tänker, går det ändå att bygga relationer med företag? För det är en väldigt viktig del av ditt arbete, att bygga relationer i teams. Ja, självfallet går det, men det är alltid kul att träffas här fysiskt. Det känns, nu är det första gången jag träffar någon här fysiskt efter att man har suttit inne, kanske inlåst 1,5 år då. Men det blir helt annorlunda förutsättningar när man träffas fysiskt och får se också verksamheten och ser på vilket sätt man kan hjälpa åt att utveckla deras företag och deras verksamhet eller deras produkt- och tjänsteutbud. Så det kommer bli en större skillnad framöver. Vad skulle du säga att trenden är då i de här kontakterna som du har? Ser du några gemensamma behov eller gemensamma utmaningar hos företagen? Ja, alltså det man kan säga först och främst är att industrin verkligen går på högvarv. Men pandemin har ju satt sina utmaningar och behov, men också sina trender. Och det man kan säga att pandemin har medfört till det är egentligen att vi fått ökade ledtider. Vi har också sett högre fraktkostnader. Och vi har också sett utmaningar med att hitta material i form av komponenter, exempelvis halvledare. Och det har inte egentligen bara med Örebroregionen att göra, och det har ju med hela Sverige och hela världen att göra. Och vi har en industri som har ett stort behov exempel av halvledare. Så där ser vi utmaningar. Andra utmaningar som är kopplade inte bara till pandemin men också långsiktigt, det är ju själva kompetensförsörjning där industrin verkligen skriker efter form av kompetenser. Och då har man i de samtalen jag har haft med industrin har man pratat väldigt mycket om att man behöver CNC-operatörer, man behöver svetsare, man behöver ingenjörer. En annan het fråga just nu, det är ju som man hör i media, och det är elförsörjningen och elpriset. Det påverkar inte dig och mig bara som privatpersoner idag, utan det har ju också satt sina spår också på industrin då, där man ser att ökade priser medför ju till stora kostnader, och man vill ju inom industrin också ha en form av förutsägbarhet i sina produktionskostnader. Och det är också andra framtida och långsiktiga problem vi har i Sverige och också i regionen, men i synnerhet i Sverige överlag. Det är ju att vi har problem med effektbristen och nätkapaciteten.
speciellt nu när hela industrin ska då elektrifieras, och inte bara om man ska prata om fordonsflottan, så har ju industrin också en uppgift där och att elektrifieras. Och mycket av de här statliga medel som jag upplyser företagen om i samtal med dem då, handlar ju väldigt mycket om att elektrifiera industrin. Då tittar man exempelvis på Klimatklivet och Industriklivet som ett exempel då. Det här skulle du kunna prata länge om. Ja, det är intressant. Du är engagerad och driven i det här. Och en sista fråga då, det fortsätta arbetet. Vad händer härnäst nu då, när du har lagt den här grunden och skapat de här relationerna? Vad är nästa steg? Alltså, man kan säga att jag jobbar utifrån en målbolagslista där vi i arbete med Business Sweden arbetar ett projekt som heter Invest Manufacture Initiative, där vi identifierat 54 stycken bolag och de är utlandsägda bolag som vi fokuserar på. Och det här är bolag bara från regionen? De här bolagen är från regionen, och vi arbetar ju att se till att våra bolag i Örebro-regionen mår bra då. Och mitt arbete och mitt fokus framöver kommer ligga på att hjälpa de här utlandsägda bolagen. Och varför just de utlandsägda bolagen är väldigt intressant att lyfta fram här, det är för att det finns en större risk också och benägenhet av de här utlandsägda bolagen att välja att förflytta sin produktion till utlandet. Och det kan ju ha med att man har flera sajter i världen. Tar man exempelvis ett amerikanskt moderbolag som har flera sajter runt om i hela världen, så kanske man bedömer att ha kvar produktionen i Sverige är inte lika lönsamt. Man ser att det finns en högre intjäningsförmåga i exempelvis utlandet. Så mitt fokus kommer se till att visa, som jag nämnde tidigare också, att visa på att Sverige som tillverkningsland är mer konkurrenskraftigt i sin helhet. Man får inte bara titta på löner, utan man får också se på andra variabler och faktorer. Tack så mycket, ja, Ahmed. tack så mycket. Då har vi järnkoll på vad som händer inom Expand och Retain just nu.